Sverige har ett nästintill fossilfritt elsystem. Det gör att vi har mycket goda förutsättningar för att producera mycket vätgas i Sverige. Både för användning i Sverige och för export. Fördel med vätgas, det gör att det är möjligt för sektorer och industrier som inte kan ställa om på annat sätt att bli fossilfria. Till exempel kan vätgas användas för att producera fossilfritt stål och för att göra fossilfria elektrobränslen för tunga transporter. För att kunna producera all den vätgas som omställningen kräver kommer det att krävas mycket el. Vi i Sverige kommer troligtvis behöva fördubbla elproduktionskapaciteten fram till 2050. Juno behöver ta en aktiv roll i omställningen av industrin och transportsektorn. Vi är redan en av de ledande vätgasproducenterna i Europa. Vi planerar nu att etablera oss storskaligt i Sverige också. Det gör vi tillsammans med starka partner i spännande samarbeten. För att klara omställningen så behöver vi vara innovativa och vätgasen en del av det nya innovativa energisystemet.